Så, var är vi då? Jo, vi är i någon slags Ultimate Fighting Gym. Är det K1? Rosenlundsgatan i Stockholm. Det spelar ingen roll, folk sparkas och slåss. Ja, här. Riktigt hårt. Det är thai-boxning och allt möjligt. Det är sånt som Dolph Lundgren håller på med, eller? Men tanken är som sådan att när man var yngre, när man växte upp, när man var 12-13 år, kanske till och med 10, ännu mindre 7, jag vet inte, så sa man ofta till sina polare så här, du, min pappa skulle slå din pappa. Ja, eller min pappa kan spöa din pappa. Spöa din pappa, ja. Och ja, vi har aldrig fått säga det till varandra för vi inte växte upp på samma ort. Men om vi nu ska få realisera den drömmen en gång för alla, så har vi nu tagit oss hit med ett någon slags monster, ett trevligt sådant, men Jörgen Knut, nonetheless. Världens bästa thaiboxare. Ja, och här har vi då våra farsor givetvis som är taggade för uppgiften. Men upplägget är då mycket enkelt helt enkelt, att under ungefär en halvtimme eller så kommer Lars och Peter att utbildas till Ultimate Fighters av Jörgen Knut där. Jörgen, no mercy. Vi börjar med rehoppningen, så kom igen. Bra, farsa! I och med att han är så jävla klen nu. Det är viktigt att du får in några riktiga ordentliga smällar så att han inte kan backa undan där och där. Så tycker jag att du ska ta in någon spark på sidan. Haka ner och händerna uppe. Men i och med att jag aldrig liksom har haft dig i den här typen av situationer när jag växte upp. Det skulle på något sätt bli någon slags closure, heter det på Dr. Phil språk tror jag, om du kunde sänka Lars idag. Du får ta i lite. Har du alltid varit svag? Svag? Jag, vi kan vända på det och säga att jag har väl aldrig varit stark. Okej, vi byter då för att vila lite. Det här är Lars ansikte nu. Det är jag. Håll här nu! Tryck till honom nu! Inlevelse. Jag tycker ändå du kan lappa på lite grann, för det kommer ju inte att ske. Bara här kan man ju inte göra sig illa. Nej, men vet, han är ju nybliven pensionär och... Fitta som sagt. Ja, men... Du ska tänka att du tjänar dubbelt så mycket och att du förmodligen haft fler kvinnor i ditt liv. Du är längre, starkare och så går du in med en enda målsättning och det är att få honom ner honom i golvet. Bra! Bra! Tyvärr, även om du sa att jag ska hoppas på min far, det känns som att din farsa ska kunna döda min farsa. Ja, absolut! Gå närmare säcken, tror jag. Så att du bara, där! Det är de två. Är du redo nu då? Ja, bra. Det kan vara min... Sista stora föreställning, som du brukar säga. Håll inte tillbaka nu bara, okej? Okay. Så kör vi på honom här bara. Fight! Jag sparkar på benen också. Varsågod. Slå ordentligt nu va. Slå pappa! Kom igen, inte i luften. Så är jag! Klappa till honom. Farsan, lappa på, du är för snäll nu! Ja, det är. Så, vila! Bra! Ja, det är bra, det är bra! Bra! Vila nu, vila nu. Vila. Du, nu är du för snäll, på riktigt. Du måste skydda. Fram med en gard, ja, gard. Du förnedrar honom genom att du är för snäll. Nej. När han ser det här i TV kommer han att tänka, gud, han behandlar mig som en gammal gubbe. Okej. Sista gången. Kom igen nu, pappa! Ja. Lite hårdare, på riktigt hårdare! Bra! Bra! Du är så jävla snäll med honom nu! Han blöder nu då, alltså. Ja, han blöder. Ska vi bryta? Riktigt, jag ser det. Vänta, han är riktigt. Han är riktigt. Snabbare lite mer dig. Det låg ju här under. Fanns. Känner du groggy? Kommer du ur örat så blir jag ju lite mer... Oj! Ja, det är där uppe. Ja, det är det. Jag tror det är katt där. Jag förstår inte hur det kan ha hänt. Hur är det, Lars? Är det någon sunda eller något? Det kan ju slå in naturligtvis. Ja, men vad fan, vi får åka in så fort vi kan bara. Vad fan? Ja. Om vi bara kan få slutbilden när min pappa... Nej, Jörgen... Det behövs ju inte. Nej, jag säger stopp här. Vadå, du säger stopp här? Vad fan, det är... Vem är mest fragil av dem? Ja, det är din farsa. Ja, min farsa vann ju nu. Du daltar ju med honom lite grann i det här. Vadå, han blöd, han är 66 år gammal. Det är en fransk lärare. Filip, säg att vi går åter till studion. Nej, det får fan du göra, en jävla fitta. Vi går åter till studion.